Ah, nej, okay. Däremot ska du inte fråga mig om Crash Bandicoot för exempel. Det var roligt för att jag kollade upp här nu lite sådana här svåra grejer. Ja, och den var ju med på listan där. Vi kan ju börja med bara introducera vem vi pratar med här. Jag vill först bara säga hej. Ja, hej. Kul. Jag har hört massor av dig, brorsan. Ja. Ja, just det, brorsan, den större av bröderna. Så ja, precis. Det är den yngre som brukar lägga sig naken på rummet, va? När Thomas kommer in och säger, här är jag typ. Det är inte du, va? Det är inte jag. Hej! Ja. Hej! Kul, vi har någonting så speciellt som en Platinum Hunter med oss idag. Ja, alltså, jag vet inte om du kallar dig själv. Det har bara blivit så, eller? Nej, alltså jag skulle vilja kalla mig kanske mer av en Trophy Hunter. För jag har liksom bara 55 Platinum. Mm. Jag är ganska ny på det här. Mm. Så att, men det är klart att jag letar ju efter spel som det är lätta Platinums på ett par timmar och köper det när det är extra pris på. Mm. Så att ja, Platinum Hunter, Trophy Hunter, Completionist. Ja. Skulle man väl kunna kalla mig. Vi har med oss Peter Brorsson. Ja. Det är superspännande. Jag har hört massor av dig. Ja, det här är ju en nära vän till mig. Så vi har ju känt varandra, jag vet inte hur länge. Så att, massa år. Väldigt. Ja, så vi brukar ut och resa och äta mat och dricka vin och sådär. Och prata Platinums. Ja, men Peter, det är ju någonting som alltid återkommer i våra samtal. Det är ju spel. Mm. Spel. Ja, så. Definitivt. Ja. Och Peter är ju någonting som inte jag är. Han bara jagar ju trophies och Platinum-grejer hela tiden. Och det här är ju det som jag tycker är en väldigt rolig aspekt utav spelindustrin som jag inte är delaktig i alls. Mm. Jag måste säga, jag är ju helt på andra sidan. Ja. När jag har spelat klart ett spel, då kanske jag har så här tre achievements typ. Eller tre trophies. Det dyker upp ibland och bara, men ta bort, det är skitjobbigt! Och den spelar in 14 sekunder. Så här. Jag fattar ju varför. Mm. Vi har till exempel här nu, vi ser ju Xboxen där nere till vänster. Forza Horizon 5, så står det vilka trophies jag har där. Mm. Ja, det ser inte jag, men ja. Det var nere på lilla fönstret där. Mm. Couldn't care less. Men sen finns det ju Men om vi säger så att klara ett spel och bara få tre achievement, det är fan en stor bragd bara det. Ja, det är lite så. Vi brukar ju säga att Thomas, han är ju den att när han ser en karta och så ser han där borta en grej som blinkar, då är han verkligen, jag måste gå dit. Mm. Jag å andra sidan, jag är ju så här, jag ser en kista och jag bara, skitsamma, there's more of those. Mm. Jag tänkte just säga det, Thomas, att du, ja visst, du är inte kanske en trophy hunter, men du är ju lite av en completionist. Du kan ju inte låta en shinable ligga om du ser den, fast du vet att du inte får ett skit för den i slutändan. Ja. Du vet, på alla de här open world, jag tror vi snackade om, var det inte Black Flag? Typ. Ja. Vi bägge två höll på med den där skiten. Ja. Och så kollar man upp det och så fick man ingenting och ändå så skulle man upp i den där masten och hämta skiten till slut. Thomas, helt otroligt. Thomas, du är ju en trophy hunter utan att veta om det. Ja, det vet du. Slutar jag ofta med att jag har väldigt mycket trophies. Du har allt utom någon grej. Du har att du ska spela spelet på alla nivåer. Du ska spela New Game Plus och så här. Det kanske du inte har. Men... Nej, men alltså det handlar ju om att få ut så mycket av vad spelet erbjuder. Det är där jag mest hamnar. Mm. Så att jag vill ju kunna hamna där någonstans där jag känner mig att nu är jag färdig, nu har jag liksom de bästa grejerna. Så jag kan klara spelet och så är jag färdig med det. Vad är din skada då, Peter? Varför vill du ha jag ska vara helt ärlig. Jag vet faktiskt inte hur det här började. Alltså det börjar givet mig att först och främst att man älskar spel och jag älskar många olika typer av spelupplevelser. Det är det som har gjort det. Den här trophy-huntingen har blivit ett mål som helgar medel. Mm. Mer än att det verkligen är så att jag verkligen letar efter de svåraste trophiesarna. För det gör jag inte.
För att jag är inte så duktig på att spela rätt och slätt. Så att precis som vi snackade om Crash Bandicoot, såna här Hollow Knight för exempel, som är legendariska platina, är allt för svårt för mig. Så det jag är ute efter är att gå på, när det är rea på PlayStation Store, gå på indiespelen, titta på allting under 90 kronor, 100 kronor. Och så sitter jag med en sida öppen med PlayStation Store, en sida uppe med Trophy Guide, för att på så sätt se om det är en enkel Trophy Guide och hur lång tid den tar. En sida öppet med, vad heter den, opencritic.com, ja, för att så läsa lite om spelet och om det har fått helt åt helvete betyg eller om det är till och med ganska bra och vad för typ av spel det är. Och så även en sida som heter howlongtobeat.com. Den är en favorit. Jag ska säga, jag installerar en plugin i Steam. Så att jag får ju upp på spelsidan, när du trycker på ett spel så kommer du in där det står play och så. Längst upp där har jag de data. Så jag kan ju se direkt, det här tar 12 timmar att klara liksom. Fantastiskt. Ja, just det, just det. Ja, ja, som sagt, den har jag, den upptäckte jag ganska nyligen, den sidan. Och för att det är ju trots allt så att, ja visst, om du går och tittar på ett spel som jag spelar nu, som jag aldrig kommer ta platina på, som är Dying Light 2 för exempel. Så är det 30-40 timmar att klara det, men 80 timmar för att få platina. Det spelar jag ju bara för att det är ett ganska bra spel och jag älskar att spela. Jag kommer liksom inte få platina på det eller någonting sånt. Men det är ju enkelt att titta upp på en trophy guide hur lång tid det tar, för det är så många som spelar det. Däremot ett svartvitt spel om rysk folklore som heter Moose, The Moose Man. Där är det lite svårare att faktiskt hitta på en trophy guide. Så då är How Long to Beat fantastisk. Vad, om jag ger dig en liten snabb utmaning. Det kommer en annan utmaning sen. Men vi bara ställer en fråga så här. Okej, du hittar Hannah Montana Dance Party 2023. 120 kronor, enkla trophies. Köper du? Nej. Enkel platinum. Superenkel. Jag tror inte det. Ja, nej, alltså... Okej, 90 spänn. Jag blir nästan förbannad om den är för enkel. Jag köpte ett spel som hette The Silence. Silence, The House hette det. Ett japanskt textbaserat spel. Som går du efter en guide så klarar du det på 15 minuter och skippar all text. Oh, Jesus. Alltså det är ju helt otroligt jävla tråkigt. Och jag hade aldrig köpt det om jag visste om att det var, alltså du vet, att jag trycker på X-knappen och sen håller in skip text. Det är inte där jag vill vara. Jag vill ha en bra spelupplevelse samtidigt. Men du spelade ändå det, va, Peter? Vilket? Det... Ja, det, ja, jag gjorde ju det, för jag hade ju köpt det. Jag skulle läsa på lite mer om det. Men, alltså, jag prövade ju och tänkte att okej, nu ska jag ge det en chans. Men efter att, ja, det hade ju tagit... Alltså, det tog 15 minuter att få en platina på det spelet. Det kostade 6 kronor. Men hade jag spelat det som en normal människa har läst texten, så hade det säkert tagit 5 timmar eller någonting. Ja. Och varit superkonstig japansk där, med massa olika slut och sånt här. Och ja, det finns ju alltså bokstavligt talat spel som är till för bara platina. Har ni hört talas om de här Pet the Cat och Pet the Dog och Pet the Elephant? Ja. Nej, jag har inte det. Du köper alltså ett spel där du ska trycka på X 10 000 gånger och då får du platina, och då står du alltså klappar en katt, och så har de då gjort Pet the Dog
Peter Bell är 5. Ja, and so on. Jag ser ju framför mig Autofire. Ja, precis. Klart. Ja, precis. Ja. Nej, och det är inte det jag gillar. Alltså, det är ju helt absurt tråkigt. Så att det inte är det jag är. Så jag prövar ju såklart att... Alltså, som sagt, jag älskar nya spelupplevelser. Men det skall också sägas att då det är långt emellan. Det kan ju gå ett par spel innan man hittar guldkorn, liksom. Det är inte var dag du hittar ett Journey. Nej. Eller som jag spelade ett eller inte fantastiskt på något sätt, men ett en av mina senaste trophies heter Sagebrush. Just det. Och är en walking simulator som handlar om att du kommer som journalist till ett ställe där det har varit en suicide cult. Mm. Och du bara går långsamt i den här och hittar då recorders eller band, och så hör du en flickas historia, hur hon blir indragen i kulten och fråndragen av sina föräldrar och allting. Och det var ju alltså efteråt där, och det tog en och en halv timme kanske att klara det med platerna och fått uppleva allting, men det så efteråt satt man ju bara, yes fan, det är ju därför jag gör det. För det där var en bra, väldigt bra spelupplevelse. Ja, just det. Det är ju mycket sånt man hittar i indiespel, de som vågar göra grejer, och det spelar ingen roll om de inte säljer 10 000 exemplar. Man kan hitta riktigt fina titlar liksom, som inte är för långa. För det måste ju också vara, när du tittar på spel, de lovar det här är 300 timmar, då svartnar du för ögonen liksom. Nej, alltså som sagt, alltså de många av spelen jag spelar är ju sådana jag bara inte, alltså jag redan från början beslutar mig för att inte ta platina på. Alltså det viktigaste för mig för att ha en platina är att det är one playthrough. Jag orkar verkligen inte sätta mig och köra samma spel 3 gånger bara för att du ska uppleva de olika sluten. Det är inte där jag är heller. Som sagt, jag vill ha det skoj samtidigt. Och det är inte så seriöst, men det är klart att det är någonting speciellt när det plingar till och så har du den där... Det ger ju en annan pling än den vanliga trofén också. Never heard it. Men jag tycker det är så kul där, för jag och Peter är ju ganska olika. För, alltså, om jag spelar ett spel som jag vill ta ut så mycket av, då kommer jag garanterat spela det hur många timmar som helst, mer än vad Peter gör. Men han är ju så han är ju så effektiv. Han har ju de här sidorna uppe och kollar och så. Och Assassin's Creed, som du sa innan, är ju ett perfekt exempel. Varför gör du det då? Jag vet inte. Men det är också valen av spel. Jag tänker att Peter går inte in och väljer Final Fantasy Online. För att han har spelat det med. Ja, men jag tänker att du vill ju ändå välja grejer som kanske är 10-20 timmar max, snarare än 60-70 timmar. För att då tror jag du vill gå vidare. Du är lite som mig. För övrigt måste jag säga, har du testat Yakuza-serien? Ja, det har jag. Där har du ju min. Okej. Där har jag testat ett par av dem. Och det där blir ett sånt där problem för mig. För det är ett sånt spel jag sätter mig och inte kommer köra platina på. Men på grund av att man har den här sjukdomen, om vi ska kalla det där, att du ska göra allting, så kommer jag någonstans halvvägs. Och då har du gjort allting fram tills dess. Och så bara... då är du ju trött på spelet. Ja. Och jag känner nu att... Och du vet, jag hatar när jag gör det. Som sagt, Assassin's Creed är ett strålande exempel. Dying Light nu, som jag håller på med, 2:an, är ytterligare det där. Där jag nu har kommit halvvägs. Eller säkert lite längre. Gjort allting av side content som finns. Allting. Men jag bara... Fan, det här kommer ta allt för lång tid. Så nu kommer jag bara koncentrera mig på det. För annars kommer jag bara det sakta få stå på vänt. Och så kommer det inte bli någonting. Ja. Jag har ju spelat Ishin nu. Eller håller på och spelar. Jag är uppe i 70 timmar. Just det.
Och det är det senaste Like a Dragon. Och 70 timmar, det tog mig, jag tror, 45 timmar någonting att klara det. Man klarade på, jag tror, runt 20. Men jag gjorde ju massa side-grejer och så här. Och nu har jag beslutat mig att här ska jag ta allting. Och jag tror att på ungefär 70 timmar så är jag 45% att ha klarat allting. Så jag tror någonstans 120 timmar i lugnt mak för mig. Men det är lite så här, jag måste crafta alla vapen, även de som är skitdåliga. Jag har ju ett vapen som gör... Alltså, fattar ni hur det känns? Ja. Jag fattar precis hur det känns. Ja. Jag vet med. Här måste jag crafta rent bajs. De här som gör 60 skada, 80 skada, och mitt vapen gör 1000 i skada typ. Då känns det ju så tråkigt att behöva och lägga så här ability orbs, soul orbs, på movesets som jag aldrig kommer använda, men jag måste skaffa dem. Welcome to our world. Har du något bra på svar på varför du måste det? För att det är Yakuza. Det är bara därför. Han älskar den serien. Ja, och jag vill klara en 100% någon gång för att säga jag klarade den 100%. Så det här är bara att någon gång måste jag verkligen avsluta ett spel som utvecklarna intended some people to do. I want to be one of those idiots. Men jag är ju liksom färdig med det, och jag är ju färdig med jag har ju klarat de flesta storyn i de flesta spelen liksom. Och i någon säger jag så här, där har jag snöat in på alla side missions och alla minigames. Så där kommer jag liksom aldrig klara storyn, för att det är så kul att göra med allt annat liksom. Men de tycker jag är så bra. Men det är ju 120 timmar typ, om du vill ha en platinum med dem. Det är massivt, 120 timmar alltså. Det är ett stort spel. Det finns en hel värld där ute också med mat som måste handlas och släktingar som måste umgås med och sådär. Ja. Det är ju lite så. Ja. Jag tänkte på det. Har du, vilket är din mest slitsamma, alltså mest jobbiga trophy eller platinum, eller vad ska man säga? Jag vill göra en instickare där. Ja. Han får säga fler. Du får säga vilken är du mest stolt över, vilken har varit jobbigast och vilken har varit värdelösast och lättast, typ så här, pet the cat. Så börja med det. Ta den jobbigaste. Ja, alltså den jobbigaste. Jag kommer nästan inte ihåg alla. Men alltså den... Är det typ Elden Ring, eller? Ja, det är det kanske. För alltså, Elden Ring är nog både kanske jobbigast, svårast och mest stolt över. Och alltså, jag älskar det, faktiskt ska jag säga att jag älskar From Software-spel. Och jag kan klarat alla deras bossar som de har lagat än. Men det är klart att vissa av de troféerna, som sagt, är ju... Det är ju ett svårt spel, är det ju. Även om det nu då finns guider som gör att det är superenkelt. Alltså, one hittar alla bossar i princip med det. Så att det, på så sätt hade det ju kunnat vara enkelt, men när jag körde det så körde jag det blint. Gjorde en trophy. Det var därför jag missade det vapnet också då. Eftersom jag körde det blint. Berätta vad du missade för vapen. Vi pratade om det innan vi körde igång kameran. Ja, just det. Nej, alltså som sagt, jag hade alla trophies. För att mot slutet av spelet så var det första gången jag började checka guides, för att jag ville se då. Och en av troféerna är ju bland annat att man ska få alla sluten, så att man sparar ju sin save i slutet och den här biten, och så får man, klarar man sista bossen 3 gånger eller 4 gånger eller vad det är. Men då såg jag ju då att jag hade missat ett, och det är sådana att man ska ha 10 story weapons. Och ett av de vapnena kan man bara plocka upp innan en viss tidpunkt i spelet, och det är när The Elden Tree Earth Tree heter det, brinner,
och den staden, huvudstaden där, blir askfylld, då kan du inte längre få det vapnet. Jag tror jag vet exakt det är vad det är någonstans, för jag kollade igenom en hel gameplay med detta. Ja, jag tror det är uppe på en liten plattform. Staty eller någonting sånt tror jag det är på. Mm. Vad kände du då, Peter, när du inser det här och du vet att det är liksom som springa ett maraton och du har sprungit 3 mil precis och bara nej, där fick jag nageltrång typ. Nej, för att det är noll stress, för jag visste att jag kommer spela det igen. Mm. Där jag kommer spela nu kommer DLC:n, inte sant? Jag kommer säkert spela det jag spelade i gameplay, plus att komma dit är faktiskt inte så svårt. Mm. Alltså det går väldigt snabbt om du skiter i mycket av contentet. Mm. Och alltså det finns ju speedruns på under utan glitches och sånt på under 2 timmar på hela spelet. Det är sjukt. Ja, det är ganska sjukt när det tar 100 timmar att göra det, men det går att göra utan glitches. Sen tar det ju bara, det är väl under 2 minuter va nu? Ja, jag kollade glitches. Ja, precis. Jag kollade det där. Det var ju bara typ helt, du vet, de bara står han står och hugger någonstans i luften så helt plötsligt bara teleporterar sånt bort bara. Och klarar one hittar en boss samtidigt. Det är så löjligt. Ja, det där ska jag försöka på. Men det var det vi så, det är ju här roligt, för att vi sa ju det här innan det här spelet släpptes, så bara, hur mycket exploits kommer det vara i det här spelet eftersom det är en open world. Det är mycket levande fysik. Men vi får tänka på att det här spelet blev en hel kulturell rörelse. Mm. Elden Ring, när det släpptes, kommer ni, alltså, när Jimmy Kimmel och alla pratar om det här och spelar och sådana som inte gamers hör att nu är det ett filmiskt Sagan om ringen liknande spel som är skitsvårt. Mm. Det är värt alla Game of the Year och så här det fick, för det är en helt, jag har inte klarat det, men ändå måste jag säga att det här är ett av de bästa spelen som jag tror har gjorts. Om man tittar generellt liksom. Ja, jag vet ju att Peter tycker det i varje fall. Jo, men jag menar, det är så många som älskar det. Det är så... det känns ändå att här har en community som, det är klart, de jobbar på speedruns och glitches och så här. Det är så fint att se. Det är ett spel som kommer leva för alltid. Ja, det blir nog svårt att axla den. Ja. Jag undrar hur de tänker nu. Efter att, för nu är det här, alltså jag menar, spelet kan ju leva i all evighet på DLC. Det kommer DLC. Det göra. Ja, men det är en DLC. Skyrim det här. Ja, gud ja. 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 Det kommer ju vara en sån som aldrig kommer... Jag vet inte hur de ska... Alltså det är för stort spelet. Men de behöver inte... De skulle kunna säga så här, tack, nu kommer jag aldrig mer göra någonting i det universat. Det är liksom, vi har lämnat det här. Och så kan de göra nästa Sekiro eller whatever de vill. Eller ett rymdspel som är skitsvårt. Eller du vet. Det spelar ingen roll, för att det är redan en masterpiece. Ja, men jag undrar, det jag menar här är att det blir svårt att... Ja, det blir svårt att toppa. Ja. Svårt att göra någonting annat som blir nästa Elden Ring. Eller vad säger Peter? Jag tror att det är väldigt smart av dem och helt gå bort från Soulsborne-temat nu och göra vad är den heter? Metal Core? Ja, Armored Core va? Är det va? Ja, just det. Mm. Mm. Så att det blir deras nya spel och att det inte blir influerat. Alltså de inte behöver göra det som ni säger, det är svårt, det är ett epos liksom. Ja. Har gjort. Och så släpper de ju nu. Nu får vi väl se när det blir av och allting sånt av det här DLC:n som kommer nu och hur stor den blir. Men det finns ju sådana som har dataminat och sånt då som snackar om att det är 40-50 nya bossar i DLC:n liksom. Det är så löjligt. Det här är valuta för pengarna. Ja, men man undrar det om de... jag tror det här kan... De kan bara fortsätta. De kan fortsätta med det. Men jag menar också... Risken finns ju att de gör säsong 8 av Game of Thrones. Att de gör någonting som förstör mer än det ger. Att de mjölkar för mycket.
Vi har ju ändå sett på From Software, de mjölkar inte. Utan de gör en Bloodborne och sen gör de en Sekiro och så gör de någonting annat. De är hela tiden i utveckling. Mm. För jag menar, de hade kunnat satsa på Sekiro och gjort DLC för DLC för DLC för DLC. Men jag vet inte om det är den japanska mentaliteten eller vad det är. Att de inte är så... De är inte som Ubisoft. De är inte som Microsoft. De är inte som Activision. Där har vi någon... De gör ett ekosystem av ett spel och pumpar ut nya grejer som du kan lägga pengar på. Mm. Jag tycker ju bara att Elden Ring är ju i ett universum för sig självt. Ja, det är det. Den är ju så mycket större än de andra spelen. Ja, ja. Den är ju helt enorm. Ja, så att... det är klart vi kommer få se DLC här. Vi kommer få se, för att det är så pass stort och så pass bra. Men jag tror ju att någon gång kommer vi få se någonting annat också. Mm. Jag vet inte om vi kommer få se Elden Ring 2. Jag tror då får vi nog se någonting annat. Ja. Nej, det tror inte jag heller. Nej. Jag tror inte det. Men alltså det som talar för att den här blir episk även denna, det är ju att allt, när de har släppt DLC som till Dark Souls 3 för exempel, så var ju det bästa contentet i Dark Souls. Mm, just det. Alltså DLCn var kanske med de fetaste bossarna och de bästa miljöerna. Mm. Så att det talar ju för att, och att det faktiskt har tagit över ett år innan de ens kommer med information om det här, betyder ju att det här är ingenting som har rushats ut för att låtsagen för att dra in mer pengar eller någonting sånt. Jag menar, vi är uppe i, jag såg väl igår, över 20 miljoner sålda exemplar då av Elden Ring. Det är helt galet. Så att du vet att det är inte det att de behöver pengar, och det känns i vart fall inte som att de har några såna här över sig som pressar dem att bli klar med content och släpper trasiga spel och halvfärdiga spel som måste patchas ut till supermycket. Men... intressant. Och som sagt, det var ju lite dodgy på PC-versionen med en del frame drops och sånt där, men i det stora hela så var det ju ett klart spel. Ja. Tror inte du, Peter, att det är tack vare att de är From Software och de är japaner? De är japansk studio. Att... Det kan säkert, jag kan inte så mycket om den japanska kulturen för att jag kan säga det såklart, men i så fall borde det ju, det finns väl ganska många japanska studios som inte har misslyckats. Ja. Men vi har ju ändå Monolith Soft, de gör väl mycket saker när de är klara, Nintendo. Ja, men alltså det där kan man ju, det är ju ett vad man väljer att göra som studio. Ja, det är klart. Men jag menar, du kan ju titta på, Capcom har ju en brokig historia som har varit helt usla i 10 år, och sen så har de hämtat upp det här. Men jag tror Capcom har väldigt stort amerikanskt styre, tror jag. Ja, men oavsett då. Ja. Konami har du väl ett typexempel. Men Konami gör ju inte spel längre. Precis. Konami gör ju spel, men de har ju lagt av med det för att de blev ju värdelösa. Mm. Jag menar, det beror lite på vad du har för filosofi, skulle jag säga. Jag tänker på dels Ryuga Gotoku som gör... det är ju en Sega-studio. De gör Like a Dragon, Yakuza. Mm. De får väl den tiden de behöver på sig. Och då får vara lite så här självgående. Gör det tills det blir bra och klart liksom. Mm. Det är det jag tycker, att vi behöver fler studios som From Software. Vi behöver fler som inte är CD Projekt Red. Mm. Där det skjuts upp och så bara, men vi lovar att det kommer då. Och så kommer det inte då, och så skjuts det upp. Och sen bara, vi måste släppa det för att vi måste ha in pengarna. Ja, för CD Projekt Red, är ju, de var ju också där uppe. De gick ju bara... Ja, med Witcher. Ja, precis. Mm, men vad hände sen då? Sen kommer ju en farbror med pengar och säger, nu vill jag ha 72%. Släpp det imorgon. Bara saker och ting som går åt pipsvängen helt enkelt. Ja. Men ja, det var, vi fick en liten... Vi tar alltid avstickare. Ja, avstickare där. Så den var ju då, det är din favvo i trophy. Yeah. Delen, om man säger. Vilken är sämst då? Ja. Som du bara led? Alltså det sämsta, det måste vara den skiten som jag snackade om, Silence the House, den textgrejen när jag sitter och trycker på X och skippar all text och inte fattar någonting, och det
ploppar sådana. Men jag har ju också gjort ett... Det finns ett sånt här pusselspel som också var helt kattet som om man körde med guide. Och det var en av de första trofiserna jag tog när jag började bli intresserad. Mm. Nu kommer jag inte ihåg vad det heter. Kan skriva det i kommentarerna nedanför sen. Mm. Men alltså du vet, det är ett sånt där man flyttar tiles och så ska man laga ett pussel. Okej, okay, ja. Mm. Ja, och där skulle man ju bara... Där skulle man starta om det tills man fick ett speciellt pussel. Och så var det upp, ner, vänster, vänster, höger, höger, vänster, vänster, höger, höger, höger. Och så klarade du det. Och då fick du trofén på en gång. För då hade du allting att... Ja, det var på under en minut. Och då bara... Det var ju också helt värdelöst tidigtvis. Ja. Finns ju mycket spel man ser så här på Twitter. De gör sponsrade inlägg. Även YouTube... Det sitter en person så här: åh, vad är det här för kul? Nu ska vi testa det här. Och så är det någon figur som springer på en bro framåt, alltså Endless Runner, och skjuter på små figurer. Och det bara ser helt sämst ut. Det kommer till typ mobil och så. Ja. Det måste ju finnas en massa sådana spel där det bara är en som Petter Cat, Petter Dog. Att det kommer rena skitspel som man bara lider av att spela. Mm. Ja. Och det ska ju sägas, herregud, det är väl de två sämsta, men som sagt, The Moose Man, som sagt, vi snackade om förut, svartvitt ryskt folklorspel som det är så sjukt obskyrt, och går du inte efter guide så hade det säkert tagit en livstid att hitta alla trophies, för det är helt omöjligt, men det tog en och en halv timme att klara det då. Men samtidigt så sitter du på ett ställe, så ska du liksom trycka upp, ner, vänster, vänster, höger, höger, ja, för exempel. Mm. Och när jag visste det så tog det 15 minuter. Mm. Så hur ska jag ens ha en möjlighet att lista ut det? Ja, det. Om man inte har en guide. Men alltså, som sagt, det går många sådana där The Movement på fantastiska spel. Så som Sagebrush för exempel. Vi har Elder Lilies som jag älskade. Mm. Metroidvania-spel som är lite Dark Souls. Eller Souls stil fantastiskt. Det tror jag du Gris. Skulle gilla. Ja, fantastiskt bra var det. Grease. Grease är ju helt fantastiskt. Vilket fint spel. Ja, för att det var, du vet, det var också en sån här, och det är just därför jag älskar att spela så många olika spel då och testa, för att ibland så hittar man. Du vet, jag spelade det. Hade inte en aning om vad det var för någonting. Mm. Köper det, och det var precis efter några månader efter min mor gick bort. Mm. Och så sitter du här och spelar och... Alltså jag lipar ju mig igenom det där spelet. Alltså det var ju helt sjukt. Tårarna bara sprutade. Jag får så här goosebumps när jag tänker på musiken, artworken. Det är ju som en målning. Hela spelet är ju som typ vattenfärg. Ja. Och det är bara... det är bara så fint. Nej, alltså, spelet för de som inte har spelat och vill testa det, för det finns ofta väldigt, väldigt billigt, är ju att det är ju om en tjej som har gått igenom en väldigt svår period med sorg. Så att det börjar helt i svartvitt. Men det blir då mer och mer färg. Mm. I spelet. Fantastiskt spel. Det är så sagt, fint. För er som samlar så var det ju Special Reserve var det väl, släppte ju en Collector's Edition på den först. Mm. Med artbook och grejer. Det är väl ett spanskt företag som har gjort det, tror jag. Mm. Med en artbook av han, artdirektorn. Det är så fantastisk design på det här. Det bara försvann skitdyrt. Ja, det blir... Ja. Nu har de gjort en reprint, gjorde de, som precis. Inte var numrerad. Nej. Där man kunde köpa bara en standard edition. Så den går att hitta fysiskt. Mm. Okay. Ja, och det är väl ett spel, skulle jag säga. Oavsett om man köper det fysiskt eller digitalt. Gillar man sånt som är lite arty, men som fortfarande är spel. Mm. Det är inte obskyrt eller konstigt, det är bara väldigt vackert. Nej. Då är det ett superbra spel. Mm. Det är pussligt, det är intressant, det låter bra, det ser bra ut.
Det stavas ja, G-R-I-S. Gris. Mm. G. Mm. Mm. Och som sagt, det är ju därför man håller på med det. Alltså den, min första sån upplevelse var nästan med The Journey. Ja. Alltså du vet, jag kommer ihåg det. Jag kommer ju aldrig glömma. Jag hade inte hört ett ord om det förutom att jag hade sett att jag fått en 10 någonstans. Mm. Jag tror det var på IGN. Mm. Och det var på den tiden de inte gav 10. Mm. Ja, just det. Men den hade fått en 10, så jag bara satt här hos brorsan, vet jag. Och för detta kommer jag ihåg. Och spelade. Ah, herregud. Jag sitter där hemma själv och så plötsligt spelar det spelet. Och plötsligt dyker det upp någon och man tror att det är skriptat och till slut så inser du att det är någon annan du spelar med. Det var. Mm. Ja, för jag spelar ju det här själv. Ja. Och så gick jag sen, efter att jag har spelat det här spelet, så gick jag till din bror Andreas och så fick han spela det. Och då satt jag jämte. Mm. Och jag satt ju liksom bara och sneglade på Andreas, för jag vet att han hade gillat detta så mycket. Så jag sitter och tittar på han, och sen när du vet den här slutscenen kommer och man bara, oh my god. Du vet, det är ju så mäktigt. Ja, det där. Ja, för fan. Vilket spel, va? Ja. När spel lyfter en eller bara skjuter sönder ens hjärta eller bara, som du säger med din mor, tårarna bara kommer. För oss har det ju varit Final Fantasy 7 mycket, säkert för dig också. Ja, Aerith. Ja, alltså när man får de känslorna, det är svårt att plocka de här spelen ur hjärtat. Och vi känner det mer och mer sällan idag. Vi känner inte det med Midnight Suns som ett bra spel. Men, nej, men det beror ju lite på vad det är för spel. Såklart. Ja, men jag menar, jag vill ha de här knuffa av stolen känslorna. Jag vill bli bara så här, oh my god, vad var det där? Och det hittar jag nog mest i indies idag. Man kan ta exempel som Celeste, som jobbar mycket med psykisk ohälsa, eller ja, Gris. Har du spelat Celeste? Ja, jag började på det. Mm. Men så det var ett av de där spelen jag började på, och så det krävs ju lite, det är ganska svårt. Mm. Det är sjukt svårt. Ja, så det är väldigt svårt och sånt där, och så jag bara precis där och då så bara kände jag att det här kräver för mycket. Mm. För jag höll på med typ 5 andra spel samtidigt, så att det var någonting som bara sakta försvann. Och jag kom inte alls långt. Det är mycket möjligt att jag tar upp det igen, för det är ju också ett sånt här spel man bara har hört så mycket bra om då. Men på samma då, ett som också tog en i hjärteroten om man säger så är det ju Telltale Walking Dead Season 1 i slutet med Clementine där, när hon får göra, utan att spoila för mycket, när hon får göra ett val där. Var ju också ett sånt där jag alltid kommer komma ihåg som Last of Us då. Ja, men jag vill bara säga det med just med The Walking Dead där. Det var ju bara för att Telltale och episode 1 där på Walking Dead, det var ju alltså, det var ju när Telltale blev stort. Så. Och jag fattade det, att man tyckte det, man du ska minnas den biten, Peter, för den är inte riktigt lika träffsäker idag. Den är inte det. Nej, säkert inte, utan det är säkert ingenting man spelar om. Telltale-spelen är bra platinaspel för övrigt. Alltså, de är det, ja. Ja, du vet, för att det är ju, de har väl kanske 1 på svårighetsgrad. Och så är det. Det är bra spel om man gillar den typen, för att du behöver bara klara dem. Just det. Så. Jag tänker ju på Devil in Me och de här Supermassive. Mm. Just det, de gillar ju du och din bror. Ni gillar dem. Ja, väldigt. Ja. Och de har vi ju spelat, jag och min bror. Det är ju en av de få spelen som jag lär riktigt som få. Jag och brorsan spelar ju en del spel tillsammans. Men det är ju ett av de andra spelen som brorsan spelar. För där är ju också en sån då, hur stor skillnad det är på mig och min bror när det kommer till det här spelandet. Att jag gillar olika spelupplevelser. Så jag sitter hemma hos han ibland när jag är på semester och kan jag sitta och spela, och han kommer in och ramlar ju av stolen. Vad fan jag spelar för något pixelspel och fattar ingenting. Samtidigt så går jag in till honom och så sitter han för 95:e gången med samma boss i Lost Ark. Lost Ark, ja. Och bara, eller gör sina dailies. Och jag bara, hur fan kan man göra det då?
Och han är på timme 1500 på det spelet eller någonting sånt. Ja, ja. Jag tror att... Ja, det är helt otroligt. Jag tror att du och jag, Peter, har nog mer, mer samma smak. Mm. Ja, säkert. Ja, spelar du Switch? Nej, du... Jag ska vara helt ärlig. Jag började ju min karriär med Commodore 64 för 40 år sedan. Mm. Och gick därifrån till Sega. Men det har faktiskt aldrig ägt ett Nintendo. Mm. Och just Nintendo Switch, att man, alltså där finns det ju helt uppenbart ett par sådana spel som måste spela. Alltså Breath of the Wild måste man ju såklart spela. De bästa Mario-spelen, Metroid. Så är det. Men alltså, jag är PlayStation-nörd då. Framförallt. För jag tänkte ju på, du gillar ju som Gris och ja, Celeste och whatnot liksom. Där har ju det största liksom samlingen med indie-titlar och sånt är ju på Switchen. Ja. Okej, är det det? Nej, det är det inte. Det skulle jag säga. Ja, men då kan du köpa en Steam Deck istället så har du mycket. Ja. Men om vi tittar på Steam, om vi tittar på Xbox, Valve, PlayStation och Nintendo. Mm. Tittar vi på Valve självklart, men där är ju också mycket så här bloatware och skit liksom. Mm. Men Switchen är ju, om du vill liksom, känner att du vill ha det lite extra värdet i dina indies, då börjar du samla på Limprints. Okay. Då köper du fysiska som Gris, den vill man ha på hyllan för den betyder så mycket liksom. Nej, för han är ju, du är pur digital, inte sant? Ja. Ja. Jag är pur digital, ja. Jag köper bara på nätet och sen är det väl så där då, så kommer det där att jag spelar givetvis spelen då, de som inte finns på PlayStation, gärna på Switch, men då, vet du vad? Då skulle jag nog inte jaga full, för då får jag inte mina platina på min sån. Nej, precis. men jag... det är så löjligt sånt där, va? Så att, men ibland är det ju bara super nice att sätta sig ner och spela spel utan några som helst guider och bara köra och låta sig hänföras då. Mm. Jag tror att man får man välja optimalt om man har ekonomin för det. Mm. Då ska man ha en Switch. Man ska ha en PC eller en Steam Deck. För mig är ju valet klart det är en Steam Deck, för det blir en konsolupplevelse av PC-spelande. Och sen ska man ha en Next Gen. Man ska alltså ha en Xbox eller en PlayStation. Mm. Har man alla de här, då får man liksom, jag skulle säga Nintendo för mig är självklart Nintendos första part. Mm. Vi pratar Breath of the Wild och de superfina spelen. Men sen det jag har mest i samlingen, 200 stycken av, det är ju indie-titlar fysiska. Mm. Jag har säkert 500 titlar sedan 2017 på downloader. För att det är så enkelt att lägga sig i soffan och spela en indie-titel. Liksom. Steam-decken, det kör jag nästan allt på nu, men sen så PlayStation och Xbox, det är ju för God of War eller? Ja, precis, när de dyker upp, Starfield och sån här. Ja. Så att jag säger, har du möjlighet att skaffa en Switch liksom, för att där kan du verkligen hitta mer. Det finns ju indie-titlar till Xbox och PlayStation också, men på Nintendo känns det som att många utvecklare väljer Switchen. Nej, jag tror att du är helt rätt på det där. Ja, men jag ser det som ett extra. Frugan hade säkert blivit kämpehappy om jag spelar ännu mer. Ja, frugor gillar det. Mm. Nej, men ja, som en, du vet, för de titlarna som är Nintendo-spel, sure, då är det ju bra. Då måste man ju ha i Switch. Men jag tror att skillnaden på indie-utbudet på PlayStation och Switchen är snarlikt. Det är väl bara att... Ja, alltså det finns helt sjukt mycket indie-spel även på PlayStation. Nu kanske det finns ännu mer på Switch, jag säger inte det. Men det där går givetvis att kolla upp vilket han som har störst kartotek då. Men ja, det är stort alltså. Du vet, varje gång de har sale så är det ju nästan 1000 spel som är på sale, varav 100 är spel du har hört om. Och sen börjar det då med allt ifrån
Ja, jag vet inte allt. Men alltså, som sagt, ja. Mm. Jag kan säga en siffra från för något år sedan när jag kollade. Det här är nog säkert super outdated, men jag för mig att det fanns då någonstans 2400-2600 fysiska spel till Switchen. Mm. Någonstans. Okay. Och vi har ju JP som samlar alla fysiska. Ja, du kan kolla. Och någonstans, jag tror då var det väl 10 000 e-shop-spel ungefär, digitala spel till Switchen. Okay. Thomas, kolla nu. How many digital games are there on the Nintendo Switch? Ska vi se? Jag gick ju på PlayStation där, men jag får ingen riktig siffra överblick här. I så fall får vi ta och pausa där lite och så får jag kolla upp det. Nej, strunt samma. Ja. Det finns mycket i alla fall. Ja, det finns mycket. Vad man än spelar, det spelar ju ingen roll. Jag är bara lite kär i Switchen, för jag vet att där finns det mycket av de här indie-spelen som jag gillar. Mm. Du, jag tänkte att jag skulle ta med dig här nu och se ifall du har... Jag tittade upp 14 stycken här som ska vara de enklaste att ta på PlayStation. Och se ifall du har tagit dem. Får du säga vad din upplevelse var lite kort? Om det var bra eller dåligt? Ja, det är ju frågan om man har tagit dem här. Ja, det är frågan. Men då ska, är det de 14 enklaste? I så fall ska jag skriva ner dem. Så har jag ja, till, jättebra. Vi snackar, så snackas vi kanske om ett par månader igen. Så. Du kan ju kolla på videon sen. Ja, precis. Det ska vi se här. Ja, just det. Och här står det tydligen också hur lång tid det ska ta upp skattningsvis och klara då. My name is Mayo. Alltså majonnäs. Just det, nej, det har vi inte spelat. Haft på radan. 30 minuter tydligen. Det är för lång tid. The Jumping Churros Turbo. Oj, turbo också. Nej, 10 minuter. Den dö. Oj. Den är bra. Ja, det låter som att Ja, den här har du ju tagit det garanterat, för det har du också. Stray. Stray, ja. Stray har vi klarat det. Ja. Fantastiskt spel. Ja, vi pratar på. Är bra spel. Mm. Fy fasen var bra. Kult. Kort, men bra. Ja, coolt. Det här vet jag tusen. Serious Sam 4. Serious Sam är ju en klassiker. Ja, det är ju en klassiker, men jag har inte gett mig in i det, nej. Nej. Vad är det för tid? Jesus, den kan ju inte vara... 10-12 timmar, det var inte bra. Ja, det var precis det jag tänkte säga, att det är väl inte så kort. Nej. Ja, ja. Det är en och en halv arbetsdag. Här har vi en titel som jag tror att det här skulle nog passa både dig och mig att bara spela. 12 minutes har du spelat det. Ja, just det. Det är det man är i en 12 minuters loop, va? Precis. I ett rum bara, va? Jag har inte spelat det. Ja. Mm. Det är verkligen, det är också på radarn. Och det är ett sånt här spel att det spelar man ju gärna för att... Det är roligt. Jag tror faktiskt att det är ganska bra. Eller hur? Alltså inte bara inte en enkel platina, utan faktiskt att det där kan vara en riktigt bra upplevelse, inte sant? Det där är ju, har jag för mig kommit på Game Pass direkt när det släpptes. Det är mycket möjligt, ja. Ja, för vi pratar, ska vi göra någonting på det här? Mm. Det är väl det att, jag för mig att det är någon känd skådespelare som gör rösten. Ja, det är en väldig massa där. Jag får med det är Willem Dafoe. Willem Dafoe, ja. Och Daisy Ridley, tror jag. Ja, det är någon som blir mördad och så ska man luska ut där. Det är 12 minuters loopar. Ja, precis. Men det tar ändå 4-6 timmar att klara. Tydligen. Det var ju inte så kort. Nej. Nu ska vi se. Vilken bra lista med så korta spel. Astro Playroom, har du kört igenom det? Det har vi platina på. Det har du, ja. Men det är en ganska ny platina. För att det var ett sånt spel jag började spela. Du vet, när man fick sitt PlayStation. Och det köpte jag ju hos er. Och så spelade jag det. Och så var det givetvis massa andra spel. Så det försvann lite. Men det tog jag upp bara för ett par månader sedan. Och tänkte att det ska jag köra igenom. Och så det blev platina på det, ja. Det var förvånande när jag satt... På PlayStation 5 första gången så bara för att testa.
Det var ju mycket, det var ju bättre än jag trodde. Det är gulligt. Det är gulligt, ja. Ja, nej, som spel är det ett kämpebra, lite för enkelt kanske, men ja, ett superkult plattformsspel som är ja, snyggt och allting sånt och visar då framförallt kontrollen. Mm, precis. Det är väl nästan så att det spelet har visat kontrollen bäst av alla spel. Mm, alltså ja, den är verkligen, ja. Det är få spel som har dragit nytta av DualSense och hela den här grejen ja, fullt ut mm, på ett bra sätt. Den och Returnal skulle jag säga också. Mm, mm. Returnal, ja. Returnal var helt magiskt spel. Mm. Och som har det här med avtryckarna som framförallt, och att den vibrerar så att du känner att det regnar. Ja, coolt. Ja, ja. Den har du plattorna ja, på? Plattorna på den? Nej, nej. Nej, ah, det är helt otroligt svårt. Det är svårt. Svårt. Och alltså, jag har ju klarat spelet och jag har gjort med Secret Ending och allting sånt. Mm. Jag har klarat det två gånger. Och, men där är det framförallt så att eftersom det är random uppbyggt mm, så mm, är det svårt att få, du vet, inscriptions och sånt där. Och du ska få alla glitz och sånt. Så att det krävs många, många, många timmar. Ja, ah, okej. Okay. Ja, den är seg. Mm. Fantastiskt spel. Ja. Nu vet jag inte riktigt vad de tar. A Plague Tale Innocence. Mm, den är också typ 20 timmar, va? 14, säger 14. De här. Just det. Ja, just det. Och vet du vad? Nej. Nej. jag och brorsan satt och skulle ha den. Och brorsan satt med guide. Mm-hmm. För att det som är svårt i den, det är att bara att få alla collectibles. Mm. För det är en av, resten är ganska enkelt. Mm. Men så gick väl han på toaletten och jag missade en collectible och då var det kört. Aj. Så jag har väl alla utom collectible då och platina på den. Ja, oh, så det är jag. Jaha. Den är ja, tuff. Och det har jag många spel som är då. Ja, det har det, ja. Vi läste, det var väl Jesper som berättade om någon som ställde upp i, var det på Dreamhack i ett fightingspel eller någonting? Oh, vad var det som hade hänt? Var det Diablo eller något? De hade jobbat på det 10 timmar typ. Ja, han körde på hardcore. Ja, Och så hade han bara sagt till någon i omväga att han skulle gå på toa. Ja, håll det här levande. Håll det här levande. Ja. Och så personen hade skit i det. Level 95 eller någonting på hardcore. Någonting sådär helt bizarrt, du vet. Och så hade han bara struntat det så han kom tillbaka så var gubben dö. Ja. Och det permade. Ja, ja. Va? Ja. Perma. Snopet. Det är också lika så här. Man bara, aha, ja, var det värt det? Det var över. Mm. Ja. Ja, jag har dessvärre många sådana spel. Som sagt, jag har 55 platina än så länge. Mm. Men jag hade säkert haft 75 platina om det är inte så att man inte läser exakt i guiden att du måste snacka med den där och svara precis så, annars måste du spela om från början. Mm. Så det är en del sådana. Det är ju som ett jobb det här. Vad jobbigt. Jag tycker ändå, han har ändå väldigt, det är ett fint system för att på det sätt som han gör det så får man ju se spel som du kanske eventuellt aldrig hade. Jag älskar ju din inställning till det, Peter. Ja. Att du är ändå lite så här happy-go-lucky. Att du är lite ja, så här, det är jag ju definitivt. Ja, att kan du få en platina så gör gärna det. För 55 stycken är inte en spotkopp liksom. Det är ändå en bedrift. Tycker ändå att du... Men om du inte lyckas, då är det inte hela världen. För då har du förhoppningsvis fått ett bra spel ändå. Mm. Så jag gillar det här. Jag tycker det är... Vi ser ju om de här proffsen som är trophy hunters som har 16 000 platinums liksom. För att klara det här så måste de spela igenom typ 9 spel per dag och klara. Det är helt bullshit. Mm. Det är ett helt team som sitter och spelar liksom. Ja. Jag har ju jobb och vänner. Tror du eller ej? Ja. Nu ska vi se. Vi tar några till här. Man Eater, vet vilket det är? Hajen, va? Mm. Ja, det har vi väl hört talas om, va? Mm, det är, man är en haj som bara är, man levlar en haj. Alltså. Älskar det. Har du spelat det? Ja, just det. Ja, det är det jag. Ja, vet du vad? Jag hade en kompis som har det senaste Xboxen. Mm. Och efter vi hade haft våra respektive PlayStation Xbox i ett år, då skiftade vi. Så jag spelade det faktiskt på Game Pass där. Så det är jag. Manator. Men jag klarade inte platina, utan nej, det var ju, eftersom det var på Xboxen, så bara spelade igenom det. Ja, ja.
Men det är coolt. Men vi klarade det. Ja, det blev väl... Ja, okej okay, var det. Mm. Okej, okay, då ska vi säga Pinkman Plus. Det har vi inte hört talas om. Nej, 2 timmar. Nej. Det, ja. Mm. Det är en platformer, va? Platformer, ja. Mm. En engaging platformer. Den är pixel. Ja. Mm. Mm. Ja. Ja, det kan mycket möjligt att vi kikar upp här. Ja, The Medium har de här också som en sista. The Medium är ju coolt, mm. där man skiftar det mellan 2 olika världar. Precis. Det var... Ja, det är det. Just mm. det. Även det spelade jag på Xboxen Game Pass. Eftersom det var gratis där då. Mm. Klarade, men ingen platina eller någonting sådant då. Mm. Kom inte det... Men jag har börjat spela lite såna här där nu, som The Complex, som är såna här... interaktiva filmer med riktiga skådespelare. Mm-hmm. De är ju ganska enkla platina. Man måste spara sin save och sånt. Just det. Så att man gör olika saker vid olika sådana då. Men det är ganska... En del av dem där är ju till och med riktigt bra skådespelarinsatser. Det är inte för gammalt det spelet. Va? Det är jag... 2020. Eller? Ja, jag tror det. Jag gillar ju Visual... Complex, The Complex. Ja, ja mm. det är någonstans. Ja. Jag gillar ju Visual Novels och jag gillar interaktiva berättelser där du egentligen bara behöver titta och så någon gång ibland får du göra ett val för att se, har du tittat? Liksom. Ja, det är rätt, det kan vara skönt som ombyte ibland. Ja, som Steins Gate är ju även manga och anime och en av de högst klassade Visual Novels. Mm. Finns ju de här nu som kommer med riktiga skådisar. Jag tycker de här kan vara förfriskande ibland när man inte känner för att spela ett spel. Ja, precis. Vi skulle slänga på dig tänkte jag som heter 10 Dates. 10 Dates? Ja. Vad är det för något? Ja. Säg till dem. Det ska vara helt redigt. Ja, vi får se om vi kör en spelvette med 10 Dates. Mm. Kanske blir det. Ja, ja. Ja, och se hur bra det är i dejtingdjungeln. Mm. Ja. Vad känner du om de här proffsen som säger att nej, men det är bara jag som spelar? Ja, men hur har du lyckats fått 16 000 platinums liksom? Vad tycker du om de personerna? Nej, jag har inte någon tanke om dem. Nej. Folk får göra vad de vill. Alltså, som sagt, detta är ju ingenting jag skryter om eftersom jag tar de enklaste platinum som finns. Det är väl oerhört... Det som är imponerande det är ju att det finns de som visar när de gör Crash Bandicoot och Hollow Knight och det här, och att det är liksom oerhört duktiga spelare. För jag gillar att titta på playthroughs också. Mm. Som sagt, jag har klarat Hollow Knight, jag klarade de olika sluten och allting sånt, men jag prövade ju inte på The Path of Pain eller vad den heter och de här boss rush-grejerna eller någonting sådant. Och alltså det jag har insett med det här, det är att jag är ganska begränsad. Ja visst, jag klarar allting From Software slänger på mig. Men gudarna ska veta att det kan ta 30 tries på en boss. 35-40 tries på en boss. Men så tittar du på någon playthrough. Jag såg på en tjej som körde Hollow Knight. Och så... Bara, hon har aldrig spelat det förut och redan efter en gång så var ju hon bättre än vad jag är i slutet, var hon redan på första. Alltså, så sjukt duktig. Mm. Man kan ju se det så här, Peter. Vi som har spelat i 40 år, sen Commodore 64 när jag började med den, Thomas var någonstans där. Mm. Vi är ju kanske inte klassade som de bästa spelarna. Men vi har spelat längre. Mycket. Nej, precis. Inte längre. Vi har inte reaktionen. Vi börjar till och med läsa manualer nu för tiden. För vi blir bara dummare och dummare. Egentligen. Det blir ju så. Man bara, aha, hur funkar det här då? Ja, nej, men jag vet vad du menar. Det är väl mest Alltså, vi är ju inte samma typer av spelare längre som man var förr. Och det blir... Allt går snabbare takt, det kommer fler och fler spel. Vi hinner inte med, vi är lite gamla i huvudet. Mm. Så att jag brukar säga att jag spelar hellre än bra. Liksom. Jag har aldrig varit bra spelare. Nej. Men förr så kunde jag ändå... I så fall hade jag säkert... Hade jag varit bra och hade jag haft talang så hade jag säkert... Haft 100 platinum. Varit så intresserad att jag hade jobbat med det. Kanske till och med prövat mig på någon karriär och någon typ. Mm. Men det är en hobby
som man kanske lägger lite för mycket tid på, men som jag i princip älskar varje minut av. Ja. Det är världens bästa hobby. Ja. Spel, ja, det är... TV-spel, dataspel och spelkultur är det finaste som finns. Ja, det är så jävla gött. Ja. Det är så. Det är... Ja, där ska... Nu ska man ge sig in. Jag har aldrig prövat VR. Oh, ja. Så nu ska jag bara vänta på att det kommer ut lite fler spel till... Hata att inte den är kompatibel bakåt, det nya VR-sättet. Ja. Alltså så dåligt. Ja. För där finns det ju en del som man vill spela på... Det fanns ju ett par titlar där. Jag säger ju, Horizon är ju superfint, men jag säger ju den stora behållningen nu är ju GT7. Gillar du inte bilspel så är det ju No Man's Sky. No Man's Sky är ju en av mina kärlekar, för att du kan bara åka runt och bara mysa. Jonas spelar ju det. Mm. Han trillade ju in i det där totalt. Och jag vet den känslan när man bara, nu ska jag fixa lite på min planet och sen åker jag och lägger en annan planet under mina fötter. Ja, och har du aldrig testat det? Du har aldrig testat VR? Aldrig testat VR. Jävlar vad du kommer ha. Oh my god. Men du måste ju hålla med om No Man's Sky. Ja, det var jättefint. Ja. Så det är den biten när man flyger, så blir det ju jätte... När man sitter i en cockpit typ som flyger och när man kör bil, så blir det ju jättebra. Oh my god. Det här Call of the Mountain, alltså Horizon, man kan ju lätt bli disorienterad där. För att antingen så sitter du ner eller står du upp, och så ska du, när du går framåt med kontroll eller vad du nu väljer att ha för kontrollspecs, då blir du ju yr. Det finns way around it alltså. Vi kan tipsa så här, första gången du spelar, sitt ner i stolen, kör standing och så väljer du de lägena som är, man kan ha teleport. Det innebär att i No Man's Sky så pekar du med din handkontroll. Då ser du liksom en båge och så en cirkel. När du trycker på knappen så hamnar du där. Så du teleporterar dig framåt. Kontra att gå. Ja, precis. För att när du är van vid det, då kan du slå över till att gå på riktigt. För då slipper man bli sjösjuk om man vänjer sig vid det. Ja. Hur är de kontrollerna? Det verkar så svårt att det är två knappar på varje kontroll. Nej, det funkar jättebra. Jättebra. Ja. Det är någonting man lär sig. Ja, det blir liksom, man tänker inte på det. För att det känns ju som att du håller en kontroll, det är bara att den är lös. Lite så. Jag tror det är det att man har spakar på vardera. Precis. Och så har du fyrkant och triangel på vänstra och kryss och cirkel på andra. Det kan se krångligt ut, men jag tror varken jag eller Thomas hade några som helst issues så fort vi satte igång. Nej, det är intuitivt. Otroligt intuitivt. Ja, så fort du kliver in i det så kommer du känna att det här är hemma. Jag tror det. Jag hoppas de satsar på det. För det blir väl att köpa det såklart. Mm. Du är alltid välkommen hit och komma hit och ta på dig headsetet och köra en lunch. Ja, whenever. Det kan du göra. Ja, jag är ju kommit till Varberg om ett par veckor här. Då dyker du in och testar. Det ska jag definitivt göra. Jag måste gå och äta. Och jag måste gå och klippa. Ja. Det var jätteroligt att ha dig med. Det var superhyggligt detta. Och så får vi väl ta en... Kan jag spela lite av dina spel du föreslog, så kan vi ta en... Ska jag ge dem 1-10 nästa gång? Ja. Se om det var några månader. Så ska jag ge dig en recension på hur det var platina då. Ja, det är skitbra ju. Jag vill se dig göra en platina i No Man's Sky. Åh, nej. Den är så här, den tar aldrig slut spelet. Nej, precis. Det är... Men det är ett fantastiskt spel det där, va? För att släpptes ju med stort pompa och stort för att kraschlanda, bokstavligt talat. Ja. Och så har de bara gett sig fan på att det här ska vi få till, och så har de fått det till, som jag har förstått det. Ja. Och det bara blir bättre och bättre. Ja. Och det är gratis uppdateringar, och de är ett team på typ 14 personer. Ja, de har vänt den skutan. Ja, så att det får man, det får man se, att det är nog en hit på sitt sätt. Ja. Mm. Amen, tack så mycket Peter, det var kanon. Ja. Vi snackar och ses vi om ett par veckor. Ja, det gör vi. Det gör vi. Ha det. Hej. Ha det gott. Hej.
Tack alla ni som har tittat. Och till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej.